Kära kompisar, välkomna hit till mitt kök. Idag tänkte jag tipsa om en meatball alfredo. Normalt sett brukar jag med kycklingbröst, en chicken alfredo. Men idag fokuserar jag på alltså en meatball alfredo lågkolhydratstil. Alltså en keto-variant. Den enda grönsaken jag kommer ha, eller kolhydratkällan rättare sagt, är broccoli. Ugnsbakad broccoli, lite havssalt, in i ugnen, olivolja på. Det kommer bli hur bra som helst. Så följ med här och testa när du är klar. Se hur din meatball alfredo blir. Lite nöt och lök, dijonsenap, parmesan, ägg, broccoli. Allt det här ska vi maxa ihop till en riktigt grym måltid. Alright kompisar, dags att provsmaka meatball alfredo. Riktigt bra. Kan aldrig gå fel med parmesan. Broccoli, alfredo sås, köttbullar. Och livet på diet, så här. Det är riktigt bra. Testa det här. Supersmidigt. Går att lägga till potatis, det är sådana saker om du vill ha. Och dagens recept är ett low carb recept. Alfredo köttbullar, broccoli. Bara bra grejer. Nu tar jag och käkar vidare.